Tjenare på er alla goa följare där hemma. Nu vill jag att ni tar er en kaffekopp eller bira, vad ni än har i handen. Luta er tillbaka och så bara njut av några dagar härlig resa. Även lite tokig resa i Schweiz. Nu åker vi. Ja, kom hit, kom hit. Helvete. To me, and I hope you understand that I am not quite ready, but I think that soon I am. I know I like it, this thing, the way that you amaze me, but I'm scared as hell. Är det ett öppet fönster? Ja, du bytte. Nej, men jag bara, för då kommer det in lite luft. Det var ju käkt. Det var ju käkt. Så. Nu är vi på väg upp. Det är först att gå till tandläkaren för det här är för mig. Nej. Jo, det är det. Du vet inte hur det är för mig. Jag vet hur detta känns. Det är ångest. Det är bra. Nästan mår illa, vet du. Det är nästan. Det är som att gå till tandläkaren för dig. Men du ska gå innan du kommer dit. Långt där nere i campingen. Åh! Vad var det? Det skramlar ju så. Det skramlar ingenting. Det här är ju lika lugnt som att åka tåget. Vi åkte in till Bär. Ändå lugnare. Åh, han tycker det är så gott, ja. Ja. Det går tåget där. Jag ser fram emot att jag ska få ett glas vin upp i kampen. Ja, det kan du få. Det är ungefär som när du flyger sig. Då har du en ursäkt alltså, att ta... Nu tog jag det efteråt. Då har du en ursäkt att ta lite vin. Det får du ju då också, tycker jag. Ja, efteråt, ja. Ja, det kunde du gjort innan med. Fast nej, klockan det kan får... Jag, nej, det kan jag verkligen... Klockan får bli 12. Ja, det kan inte... Nej, fy, 17. Och sån stressig och stänger... Vi kan inte göra det här när folk går in till turistinformationen. Vad lugnt och fint det går. Helt tyst. Man förstår ju när folk åker skidor, de sitter och göttar sig på vägen upp här, vet du. Det här är skidbackar, va? Ja, det är det säkert, delvis i alla fall. Jag vet inte om det är åker här, kan man inte... Jo, kanske. Men det är skidbackar. Jo, där är det en tunnel ner för skidåkarna. Ja. Så det är skidbackar alltihopa där. Otroligt fint. Det är vacker natur, det kan man inte... Det är fruktansvärt vackert alltså. Det är så fint det. Det är väldigt grönt, det måste man säga. Det är nästan overkligt grönt. Och det är verkligheten. Inga filter. Det är faktiskt väldigt grönt. Men här behöver man inga filter. Varför? Vad säger du? Du överlevde upp. Ja, nu är du mycket tuffare än vad du var för en stund. Ja, men jag säger det. Jag har en jättehöjdskräck, har jag alltså. Och det visste du, det är svindel i det alltså. Det är som får mig att falla framåt, hur det är min hjärna. Det kändes lite fel. Jag sa innan att vi skiter i det. Jag tycker inte det är rätt, sa jag. Nej, men nu gjorde vi det. Och jag säger att jag gick bra fram till här nere. Eller gick bra, gick bra sen. Jag satt det kvar. Men det, man har höjdskräck, eller höjdkänsel, den... Vet du hur det känns? Det känns som att jag faller, mitt huvud faller rakt, att jag ramlar rakt framåt, vet du det? Ja. Jag är så klar för det, du hatar dig själv. Ja, jag kan förstå att det känns jobbigt. Här är i alla fall en uteservering. Ja, det var en jävla tröst i det hela var det. Du sa att, när jag tappade konceptet, du sa att här ligger restaurangen. Jaha, ligger den här? Herregud, inte ens ja, det var ända nere på vägen ja, men upp jag, också. Inte ens en restaurang, tänkte jag, som man kunde titta på. Nu är vi ganska högt upp, över 2000 meter. Så vi lockar in öronen också, gör du det här? Det är också något. Vad sa du? Kände du dina öron här? Ja, nu har du gjort det, ja. Väldigt mycket. Vi kan ta och gå upp där. Får vi en liten promenad. Åh, herregud, ja. Jag vill inte så... Jo.
Vi behöver inte gå hela vägen, vi kan gå en bit. Nej, det behöver vi säkert, för sen säger du att vi går en bit till, känner vi hur det känns. Så går vi en bit till, känner du hur det känns. Jag brukar inte säga så. Jo, nu bär vi en stund. Men jag orkar bara, försöker vi bara prova. Bär vi. Ja, men det är för tungt. Nej, men vi bär en stund till. Säg till om du kan. Ja, men nu gick det bra, ta en stund till. Det låter inte som jag. Jo, det är precis som dig i det. Fan, jag känner inte igen mig i det. Jo, det är du. Vad varmt och gott det var här uppe. Jag trodde det skulle vara kallt. Jag har ju en jacka och grejer med mig i ryggsäcken. Jag har fått lock på ena örat. Ja, jag har lock i bägge öronen. Det var ju väldigt, här är ju nästan vindstilla med. Ja. Det kunde ju blåst och vart fan som är kallare. Men vad gör du nu, Harley? Du har luktat. Harley, han är uppe i Alperna. Han tycker det är så härligt. Ja, han tycker det är så gott, vet du. Kom med. Jag har inte tid med dig, säger jag. Nu kommer jag upp på kanten här. Här är lite snö på topparna här uppe. Längre bort, inte just här men längre bort. Ja, storslaget. Där ska vi besegra det berget som är där. Ja, det vet jag inte vad jag orkar hela vägen. Jag vet inte, det där är en gubbe med käpp tror jag. Fan. Ja, då kan väl du gå, Siv, också. Tänkte du så? Det sa du nu. Ja. Oj, jag är så trött som släpper kort. Nej, men det var en flugjävel på mig. Det är ju trappor vi kan gå istället för att gå i sidan. Jag tycker Siva han tycker det är lättare att gå i gräset. Konstiga idéer av mig ibland. Tycker inte ha? Vad sa du? Ha? Han tycker det är lättare att gå i gräset. Ja. Hon hittar på en massa konstiga grejer som inte jag tycker stämmer. Kom. Är det nödvändigt att gå upp för de här trapporna? Ha? Ska det vara nödvändigt att gå upp här? Fast det är klart, den där biran där nere smakar extra gott sen. Ja. Fan vad trött. Nej, men det gäller då. Nej, jag kan ta det. Vi är nästan uppe på toppen. Nej, det var en bit kvar. Du behöver inte gå upp hela vägen. Jag vet inte hur långt man ska sträcka sig egentligen när man ser de två framför. För de kämpar ju genom att hjälpa varandra. Oj, oj, oj. Ska vi stanna där? Ja, det här var en pers. Nu ska vi andas en stund, älskling. Här kommer fan en med en cykel. Vad har jag haft cykel där uppe? Fattar ingenting. Kolla flygplanet, det är långt nedanför oss där. Ja, men där nere har ni restaurangen så ni ser ju, vi har gått en bra bit upp på den här kammen. Och det är verkligen en bergskam för den går bara rätt ner här vid sidan. Så jag sitter precis på själva bergskammen. Ska han gå förbi precis där jag sitter nu eller? Nej. Ska han cykla ingenting? Ner eller var cyklar han upp? Vad säger du? Har han cyklat upp? Jag har ingen aning så han kanske kommer från någon annan trail här uppe igenom. Det är mängder med cykelleder och vandringsleder här uppe. Jaha, nu fan pigg du bara då. A new place, a new home, for a while, let me feel alive. Nothing to hold me back, take my time, just enjoy the ride. A new man passing by, life is good, best I've ever felt. Get me up, somewhere new, somewhere I can find myself. I feel so alive. As I reach out, reach out, reach out, reach out to the sky. I found my way, I found my way. I was in the dark against it all, but made it through the day. Cause
I find my way, I find my way. In bad times, I know I'll be okay, 'cause I find my way. Ska vi åka ner nu? Ja, men annars kommer de 100 stycken döva som ska åka ner ju. De är på väg härifrån nu. Är de det? Ja, de är på väg att packa upp sådär. Ja, men då åker vi då. Ja. Ja, men nu har du mitt kort också. Det var mycket furumövler. Ja. Jag vill visa det. Nu tar du det. Jag vet inte vad jag ska göra. Lägger det på kanten med. Weissimen, Rinderberg. Varsågod. Hoppa in. Det går en till halv fem på dem. Ja. Oh, shit. Nu är det bråttom, mamma. Oj, vad fort det gick ut. Vad du har lite. Det går fortare ner upp på. Nej, det tror jag inte. Det är ju samma varje, så kan vi inte göra. Ja, det vet jag inte. Det känns som att jag går fortare ner för. Men jag tror inte jag gör det. Du är hungrig också. Jag är också hungrig. Ja, då var det ju morgon och frukost. Det har regnat lite i natt. Och i morse alldeles nyss regnade det lite också. Så jag fick ta på den lilla regnkappan på, eller regnvästen på Harley. Men nu har han fått sin pinne, så nu är han nöjd, lille man. Så nu ska vi snart åka vidare. Och vi vet fortfarande inte vad. Nej, vi åker väl bara iväg så får vi se. Vi åker bara iväg. Ja. Falska är vi ju sakta men säkert, det vet vi. Ja. Ska jag emot Italien? Ja, vi kommer närmare och närmare. Ja. Och så kommer ifrån det här Sverige som är så svårt med. Allt möjligt. Internet och allt. Det är inte svårt, det är jättetrevligt. Det är ett fint, det är ett fint land, men det är 12.50 för vet du, färdiggjord, vet du, eller för en icke-handgjord, vet du, Aperol tycker jag var dyrt. Ja. Det var fan man gjort från flaskan den månaden, vet du. Det hade jag tänkt hoppa över och berätta. Ja, nej, men det var tråkigt, tråkigt. Aperol är så gott, men den här var inte ens gjord med kärlek. Vi får skylla oss själva, vi kollade inte absolut i menyn. Absolut. Då blir det dyrt om man inte kollar menyn. Äntligen måste jag säga, för det var en blöt jävla fyllning. Åh, adaptern sitter kvar i. Helt sjukt alltså. Snacka om slump att jag såg den. Vad ska jag lägga den så det vitt? Alltså, nu går jag inte in i lastutrymmet igen. Ska jag lägga den där så länge? Jävla röta att jag såg den. Ja, nu åker vi någonstans vi inte har varit förut i alla fall. Fulltankar med vatten, toan är tömd. Och du fick ställa upp den här blåa jävla påsen. Ja. Det är faktiskt andra gången, det gick sönder en gång när jag skulle lägga ner den. Men då var jag redan i toan, då var den trasig. Ja. Men den gick sönder utanför toan då eller? Jag lyfte upp den så började den rann ut av den, började inte. Ja. Alltså jag märkte ju inte det förrän den var. Det var men behövde vi ha en till i toan nu? Nej, det var två som satt ihop. Aha. Och den ena hade läckt ut. Ja. Jag såg inte att det var två som satt ihop, för den här hade runnit ut. Så ju, då har vi två påsar i nu? Ja, fast den andra var den, den ja. Vi behöver inte handla på andra. Nej, jag orkar inte handla med den. Nej, jag orkar inte. Jag har mat.
väldigt dumt om man får bromsproblem här, känner jag. Speciellt med den kanten ute. Oj, nu var jag nära. Man drar sig till höger hela tiden. Man får fan hålla koll i backspegeln, för det är så mycket betong och skit på den sidan. Alla berg hör väl till det här som Gastast när man gör reklam för det. Ja, men detta är som du säger orten, ja. Gestalt. Ja, det är Gestalt. Vad heter det? Gestalt. Ja, detta är orten. Gastal eller Gestalt. Detta är själva orten. Ja. Det låg ett jävla slott där uppe på. Ja. Gestalt heter det. Och så kommer en motorcykel också lite. Glaciär, 3000 meter och 4 kilometer. Och herregud, vilken brant backe. Ja. Verkligen uppe. Ja, höga berg på Dala här också. Vad ska man säga, här går det ju kraftigt nerför, men det är klart vi var uppe på över 2000 meter, så nu ska vi förmodligen ner i dalen igen. Vi har kört över bergskammarna, har vi gjort det? Ja, vi har kört över någon av bergskammarna så att säga, någon mindre, eller mindre och mindre, vi var över 2000 meter. Jaha, och det var så att de kan stänga den på vintern om det är för jävligt väder. Ja, ja, det är därför det är sådana bommar. Ja. Ja. Sen såg jag att det stod ett skvadrat skyffle på skog på flera ställen. Vi har ju sett bommar på massa ställen. Det stod spadar och skyfflar. Ja. Slöskyfflar stod det på vissa ställen. Ja. Bland träna. Ja. Så de står väl nästan fall ifall någon kör fast eller behöver hjälp. Ja. Risk för ras. Ja, mysigt. Men det var ljus också, stod det. Be careful. Ja, vad menar du? Tänker jag inte, vad menar du? Vad ska man göra? Ha? Det står så här, be careful, så vad kan man göra liksom? Hålla uppsyn. Ja. Här har han gjort tak för oss så att vi inte ska få stenar i huvudet. Undrar hur den här vägen är uppbyggd, den hänger nog i luften den här vägen. Säkert. Kan vi inte se det kanske? Har du hört solskydd och så har varit ännu vackrare? Nu är det lite gråmulet. Ingen ja. Regn har vi inte, som tur är, men det är lite grått. Uff, vad det stupar på sidorna här. Jädrar vad brant det var på ett ställe där. Kolla ner där, ser. Ja, jag ser. Vi är verkligen långt ner i dalen här nere. Alltså. Alltså, svart, mörka, blåa vindruvor. Ja. Här har de fler tunnor som de fyller med druvor. Mm. Här är vinodlingar längs hela kanten här. Ja. Här nere svänger det bra alltså. Oj, vi ska du filma det samtidigt? Hit ner nu. Oj. Det ligger fint det. Ja. Kommer den till den nere som sväng? Ja.
Serpentinväggar kallar man det här, va? Kommer ingen där, va? Jag ser ju inte heller nu, gör inte jag. Jobbigt. De ligger på stor, vilka stämter de ligger på de här ute, eller vinodlingarna. Ja. Jävlar, vilket jobb de har fått på. Känns som att vi har lite jobb på. Det här slottet som är. Det var vingårdar omkring, eller vinodlingar omkring. Hela slottet är det vinodlingar. Agil. Jag vet inte hur man uttalar det, men det är i alla fall stadens namn. Agil. Men jag tänkte att vi skulle försöka komma lite längre idag. Ja. Men då åker vi 7-8 minuter. Jävlar, nu körde jag fel bara fler. Satan i gatan. Nu kommer vi på den igen. Det visar en annan väg varför. Också. Och så här är det inte säkert att vi kan köra. Sväng vänster. Oj. Det står att camper, Norman camper vet inte om den är vägen. Varför ska jag vänta? Husbilar. Vad är en käck liten stad det är? Ja, lite nu. Nu tror jag vi kom på, det var en liten avstickare bara. Där uppifrån emellan V-et där har vi kommit ner, kan man säga. Lite bortanför det, så vi har varit uppe ihop på berg och dalar. Och vi ändrade planerna lite, vi tänkte faktiskt att stanna tidigare, men nu har vi fortsatt till Brigg. Så det blir väl en 13-14 mil idag, vi är snart framme faktiskt, jag vet inte vad den här staden heter. Man bara åker. Men det är mycket affärer med Mercedes och Bugatti och sådana där grejer. Mycket märkesbutiker runt omkring de små städerna vi åkte in och kollade här. Ja. Det var en käck uteservering där. Och så är det lite palmer där också. Nu börjar vi närma oss ställplatsen. Det är bara 1,2 kilometer på. Sväng höger. Och här såg ju trevligt ut. Här var det gågator och grejerna. Hoppas det finns plats. Du har ankommit till destinationen på höger sida. Ska vi ställa oss här? Ja, ställa oss här för att gå och prata med dem. Jag tror att de är gladast i fruntimmen, så om du har något så går inte ens det. Det är lite gulligt när man inte pratar flytande engelska. Gud, vilket bra förtroende jag fick nu då. Fyra. Fan vad jobbigt. Varför kan du skriva det som jävla? Jädrar vad smutsig bilen har blivit här. Ser ni? Det har bara skvätt sådär svart på den. Usch vad tråkigt. Ja, Camping Gesina heter det. Får vi se hur vi blir välkomnade här. Jag ska ta och byta byxor för det var värst vad varmt det var nu. Var det låst? Ska vi se om det är en liten knalle här inne som undrar var vi är någonstans. Jamen, hallå på dig, Peter. Ska vi så släppa dig så du får kissa lite? Kanske? Vad tror du om det, Peter?
Sivan är tuff i sitt resonemang. Finns det ingen plats så åker vi bara vidare, säger hon. Ja. Jajamän, Micke hoppar upp och sätter sig och kör vidare. Jag är skittrött. Men vi har vilat en stund då, det är 2 timmar till de kommer. Ja, så vi kan köra vidare. Ja. Det finns ingen plats, så vi kör vidare. Så tar du och stänger var, ska se om det funkar. Vad sa du? Inte funkar inte här uppe. Nej. Internet funkar inte. Och jag skulle precis säga, vilket jävla fint ställe vi hamnar på. Men det funkar ju där nere, ja. Ju. Om vi ser, man kan ju ta en öl och sitta där nere. Eller hur? När man vill använda internet. Nej, men det är inget att välja på. Då får vi flytta på oss då. Jag ska visa er lite vilken utsikt det var från den här platsen vi hade. Här är ett jättevattenfall och så rinner det ner en bäck här, eller flod. Och så uppe på den här platån, här kan man stå då, där ställer vi oss nu. Men här finns ju inte tillstymmelse till internet här uppe och vi är ju i behov av det alltså. Ja, nu har vi hittat en ny plats. Den är inte så tokig. Problemet är väl att som på många andra campingplatser här nere i Europa så är det ju så torrt och här är ju snustorrt. Så att det är ju sån här äcklig jord liksom. Men vi hittade en plats här och här är lite gräs, torkad gräs som vi kan ha utemöbler och så. Jag tycker det var trevligt här, det var en jäkla fint område som den här campingen låg i. Väldigt, väldigt trevligt. Och där uppe där vi var nu, där var det ju fantastiskt fint. Men det är ju så sjukt, man är så beroende av internet nu så att man kan inte stå på, eller man kan stå, men eftersom jag håller på att jobba med filmerna så behöver jag internet. Så. Och sen så pratar vi ju live och grejer. Jag vet inte om det blir här, men då behöver vi också internet. Så. Ja, vi får vara nöjda med det här. Men det är ju trevlig utsikt tycker jag. Med bergena i bakgrunden här. Och här uppe. Jag går visserligen en motväg, men älven som rinner här bakom, det var jättefint. Och där nere ligger kontoret, receptionen. Hon hade en liten uteservering så jag vet inte, man kanske kan ta en bil där om man känner för det. Cyklarna ska vi ju få fram här också. Så jättetrevligt ut nere i själva centrala brigg. Såg riktigt mysigt ut så det får vi undersöka tycker jag. Nu ska vi ta en liten lunch i tanke. Jag tror Siv har fastnat på internet här nu. Oj, nu skrek hon åt mig. Ja, det gör jag med. Ja, precis. Men jag kan inte gå ut innan det är färdigt. Nej, ni hör. Det är lite tension i det hela. Så är det emellanåt. Det var jävligt fint där uppe. Ja, men det vattenfall lät för jävligt. Du har ju träffat vad man sa när man pratade med varandra. Ja, men vattenfall låter. Jo, men jag sa inte att det inte skulle låta. Men för jävligt vattenfall är väldigt fint. Den låter lätt mycket så att sitta där hela tiden. Ja, kanske du har rätt, jag vet inte. Jag tyckte det är jobbigt med bilen att sitta där i dånet. Mm. Det dånade väldigt mycket när jag hörde att du satt och pratade med mig, jag hörde inte du sa. Ja, men jag var inne i bilen. Jo, jag vet att du var inne i bilen. Ja. Visserligen skrek jag, men. Ja, precis. Var det klart nu? Jag vet inte om det berodde på vattenfallet, vadå? Var det klart nu, maten? Ja, du sa 2 minuter till, sa du. Ja, ungefär 2. Så ungefär känslan var det färdig då. En jävlig band. Ska du röra om den också, gör du va? Mm. Nu stod vi i valet och kvalet om vi skulle laga mat eller inte. Eller middag menar jag. Men det var ingen av oss som hade lust att sätta igång och laga middag. Så jag googlade lite. Och här nere på stan så finns det en pizzeria som inte verkar allt för dyr. Så vi kanske... Eller vi tar cyklarna och cyklar ner dit och kollar läget lite grann. Vi tänkte egentligen att vi ska cykla imorgon lite, men nu cyklar vi ner redan idag och kollar läget. Har du allting, eller? Vadå? Ja, du är färdig? Ja, jag är klar.
Så du ska inte ha något här inne? Nej, jag är klar. Ska handduken hänga där? Ja, det kan du göra. Den kan hänga där ute. Torka ut inne nu ändå, som är så fukt inne också. Två fönster är öppna här, så det räcker. Alltså genomåt den jävla hjälmen. Är den det? Jag kände handduken var tar. Ja, men hjälmarna är våta på. I och för sig hade den nog blåst av. Men då... Så jag tar räcka handduken heller? Ja, det kan du göra. Åh, sitter ju fast alla möjliga korset. Det var ett jädra mysigt ställe här alltså. Fasen vad mysigt det var. Så mysigt. Det tar ju emot att filma på det. Jag får en känsla av att alla tittar på det. Men jag skiter i det, va? Mm. Mm. Det är ett asmysigt ställe och torget här är ju hur jävla fint som helst. Alltså. Det är jättefint. Här ligger ställena om vartannat. Vilken har jag? Jag har den med lök på och tonfisk. Aha, och du har en annan. Men vi kan dela lite på det. Ja, det får vi göra. För den såg jävligt fina ut. Tycker jag. Ha? Jättefina. Det var svårt med osten. Hänger kvar. Du vet, följarna vill ha ett... de vill veta hur smaken helt enkelt. Jättegod. Var det jättegod? Smaka. Ja? Det smakar. Mm, för det är italienaren som har gjort det. Siv ska inte förlova sig. Det är inte, därför hon får kolla här. Men sånt halsband ska jag vilja ha, vet du. Ja? Det är med kulan på det. Vad fint det var. Det är med kulorna på? Den där droppen. Ja, den. Det var en jävligt tunn fjärde ring. Ja, vad fin det var. Så att... Hur kostar det i halsbandet, ser du det? Det är inte mycket att fundera över. Det är bara att köpa. De bredvid det kostar 25 000, de öringarna. Mm. Så jag vet inte vad det är. Det kostar väl 20 000 kanske? Ja, kedjan är dyra. Frukost är det är fast med det bästa målet på hela dagen. Alltså. Ja, utan tvekan. Speciellt på färsken från nybokade. Fralle. Fralle, kokt ägg idag, lite majonnäs och kaviar. Majonnäs, ja. Tommy-majonnäs. Den är rätt god. Kan inte vi i Spanien? Jag kan trycka. Det är lite mer vinäger i den, tycker jag. Ja. Let's oil the gears of life. Låt oss olja växlarna i livet. Eller vad kan det betyda? Let us oil the gears of life. Låt oss olja upp växlarna av livet eller i livet. Ja, men den här ölen ska bli spännande. Det är en tysk öl. Kände det var ett tag sedan vi testade öl här nu. Så det är en tysk öl som tydligen oljar upp växlarna i livet. Och den är på 4,9%. Han står här bredvid sig. Och det är en IPA. Så jag tänkte vi skulle testa den med lite jordnötter. Och det är en IPA. Sivan vill hemskt gärna ha den här, sa hon. Mm, vad gott den luktar. Vill du lukta lite innan jag smakar på den? Du får gärna smaka på den också om du vill. Ja. Ja, men den smakar ju IPA verkligen. Smakar som en god IPA tycker jag. Påminner lite om en chip full av IPA. Macaroni italiano, det bästa macaroni italiano i hela Italien. Ett snurre där uppe. Eller som jag fäster där uppe. Och så över dit och så fäster jag det där borta. Och vips! Så har man skapat ett torkställ. Och här har vi en ruta så här kommer solen åt också. Så just den biten kommer torka jättefort där. Det är väl bra. Här under vet jag inte hur fort det kommer torka den här länge. Så. Men det är bra. Så kör vi. I och för sig man skulle kunna hänga här med sig. Om vi tar en distra som torkar av här uppe så smutsen så kan vi hänga över dem. De väger ju ingenting kuddvara. Vad ser du fram emot nu? Herregud, tar det så lång tid? Krossvatten. Ja, okej. Okay. Ja, det gör ju inte jag kan jag ju säga. Jag skojar, det gjorde jag ju. Det är en massa ben som hänger i luften här.
Nu har vi parkerat cyklarna, så nu ska vi se om vi hittar något trevligt ställe att ta en bira på här. Kolla lite i affären. Nu har Sivan beställt mat som vi har väntat på. Specialare. Fondue. Och det ser bra ut. Hör du doppa där nu? Du kan inte tänka dig att ta hela biten i munnen. Vi får hålla koll på elden för att om den slocknar så måste vi tända igen. Då slutar det väl bubbla förmodligen. Mm, det var ungefär vad jag hade förväntat mig. Inget supermärkvärdigt. Men vi lär ju bli mätta. Det är ju för fan fler kilo ost. Men jag tyckte det var rätt gott med fondue. Även om det är priset på dagens fondue betalar man bara en gång. Men det var helt okej. Men ganska andefattig med bara ost och brödbitar. Och så potatis fick vi också med, men det var... Nej, det var typiskt schweizisk. Ja, det var riktigt typiskt schweizisk fondue. Det är så man ska äta den, och det gjorde vi. Ja, jättetrevligt. Jag ska filma lite när vi har live också, så kan du se det också nästan om hur det såg ut. Märta Stjärnberg säger, bara fint väder så länge, eller? Hur varmt är det nu?